Jämställdhet och ansvarsfulla investeringar, det är något som jag diskuterar med kunder i både manliga och kvinnliga nätverk. Så även under tennisveckorna. Women Tennis Business Network och jag kommer resonera om mental uppladdning. Både på tennisplanen, i arbetslivet och självklart privat. Missa inte det här. I morgonsoffan i Båstad den 7 juli. Välkommen att vara med på plats eller såklart digitalt.